Hej, mitt namn är Filip Winkvist och du kollar på min e-sportvlogg som idag kommer handla om att kopiera andra spelare och deras spelstilar. Jag fick idén för detta ämnet genom Dreyers blogg på tv6.se som jag kommer länka i beskrivningen sedan. Han tog upp väldigt mycket snack om morphling tror jag det var och annat. Väldigt intressant läsning och ni borde följa honom. Så kopiera andra spels. Det jag vet mest om det är Dota 2. Och på senaste tiden Dota 2 har det varit en hel del snack om Attacker, spelaren som tog sig till 6-9 rating med Kunkka. Jag kommer länka hans tror man kallar Q&A på Reddit i beskrivningen. Men det intressanta med hans Kunkka är att han går Battlefield först. Hur den går i matchen så går han alltid Battlefield först. Då kan jag tänka mig att ni sitter där och säger, men Battlefield, han får ju inte med kliv på Tidebringer och Shadowblade är så bra på hjälten, varför inte gå den först? Den ger ju mer value. Och jag håller med dig. Shadowblade ger mer value än Battlefield. Men jag kan även se varför folk går Battlefield på Kunkka. Visst, han får inte cleave damage på Tidebringer. Men de andra tre statsen som Battlefield ger är exakt det Kunkka behöver. Han behöver mana-regeln, han behöver health-regeln, han behöver attack damage. Alla de tre är perfekta för Kunkka. Visst, jag tycker båda är bra. Men tack vare att Shadowblade kostar mindre än vad Battlefield gör, så tycker jag du ska gå den först varje gång. Shadowblade är för bra för att undvikas på Kunkka. Jag har testat olika builds på Kunkka. Jag har testat Armlet, jag har testat Crit direkt. Jag har testat en hel del på den hjälten. Men jag tycker fortfarande att Shadowblade ger högst value av de items som man kan få tidigt på Kunkka. Kom även ihåg att det här är mina personliga tankar. Har du någon annan tanke får du gärna lämna i kommentarbåset. Eller på Dota 2 Sverige, mitt liv som gamer eller spelfrossa. Jag tycker det är väldigt intressant att läsa vad ni tycker och tänker. Visst, det här är inte första gången en hjälte får så här mycket uppmärksamhet. Vi har även Tinker som på senaste tiden bara spelas i varje public game och spelas en hel del av vissa competitive lag. Det känns som det bara finns ett sätt att bygga Tinker nu för tiden. Boots of Travel, Blink Dagger, Dagon och E-Blade. Varför bygger man bara Tinker på ett sätt? Jag förstår inte detta. Jag har spelat från 4,4k rating upp till 5,2k rating nu. Och jag ser Tinker överallt. Jag ser Tinker varje game nästan. Och det är alltid samma bild. Det är alltid det här. Boots of Travel, Blink Dagger, Dagon, inte till E-Blade. Och varför? Vissa games behöver du Hex efter Blink Dagger. Jag finner det väldigt konstigt av att spelare inte ser, okej, vad behöver vi för att vinna matchen? Det känns som de alltid följer en guide. Det känns som de är en robot som inte kan riktigt bestämma själva vad de vill göra. De bara, okej, jag såg Excalibur spela så här, jag måste spela så. Excalibur var stand-in för Fnatic under ett tag under ESL och Beyond the Summits tävling i USA där. Kommer inte ihåg riktigt vad den heter. Om vi byter spel till Hearthstone, då är det nästan värre här än vad det är i Dota 2. För det är sällan du ser en unik deck i Hearthstone. I alla fall jag har aldrig kommit till Legendary, jag har högst varit rank 5 tror jag det var. Och det känns som jag alltid vet vad jag kommer möta när jag möter till exempel en paladin eller en priest. Jag vet vad för sorts lekar jag kommer möta. Det är sällan, väldigt, väldigt sällan man ser en unik deck. Som sagt, jag kan vara helt fel. Det här är mina tankar och vad jag ser när jag spelar. Och du får gärna berätta varför du inte håller med. Och jag kommer lyssna på dig och ta din tanke i åtanke. Kända situationer som detta har hänt i Hearthstone, det är ju då Miracle Rogue, Freeze Mage och Amaz Priest Deck. Jag själv spelar en hel del Priest och spelar också Amaz Priest Deck för jag tycker att det är den ultimata Priest Decken helt enkelt. Och varje gång jag möter en Priest så ser jag den här decken. Och det förstör lite för Hearthstone tycker jag att det finns vissa kort som är så bra så du måste ha med dem och annat, men det är en del av spelet och kanske andra tycker roligare än vad jag tycker. CSGO, det är ju ett spel jag inte vet så mycket om, men jag har sett en hel del. Du har ungefär kanske upp till 10 taktiker på Dust 2 som T och du kommer repetera de här taktikerna om och om igen. Visst, det finns inte plats för så många taktiker på ett FPS-spel. Men du kommer se den här rotationen för olika lag och du kommer se även andra lag kopiera den rotationen. Vilket kan göra spelet lite långtråkigt efter ett tag om du har följt
spelet sedan 1.6-tiden kan det kanske vara lite tråkigt att sitta och titta på samma taktiker på Dust 2. Och ibland kanske kommer någon unik taktik. Som sagt, jag är inte så insatt i CSGO, men jag försöker ändå ge mina tankar kring det. League of Legends, ett spel jag inte vet så mycket om. Men jag kan gissa på att det har ungefär samma koncept som Dota 2 där med att kopiera spelares builds. Att du ser på någon stream, du ser att oh, han bygger det här och det här på den gubben och du kommer göra exakt likadant. Jag vågar inte säga att det är så, men det är mina gissningar. Ja, det här var då dagens video där vi tog upp och kopierade andra och vad jag tycker och tänker om det. Och lämna gärna dina tankar och sånt i kommentarbåset. Lämna det på Dota 2 Sverige, Mitt liv som gamer eller Spelfrossa. Och det var jättekul att höra vad ni hade att säga om gårdagens video. Och jag nådde 40 subscribers och snart 2000 visningar på alla mina videos. Och jag känner att det här kan bli någonting. Och jag är jätteglad att ni vill följa mig och ni tycker... Ni finner mina videos intressanta helt enkelt. Jag vill även passa på att tacka Mitt liv som gamer, Spelfrossa och Dota 2 Sverige för att få lägga ut mina videos där. För morgondagens video så kommer jag ha en gäst med mig som kommer prata om e-sportlag och deras träningsscheman och hur han ser på 2015 för sitt eget lag. Och jag tror det är någonting ni inte vill missa. Så vi hörs imorgon igen och tack för mig.